Hej! Välkomna till Meet the Locals. Idag ska vi träffa Torun som bor i Rävlanda ungefär en halvtimme från Göteborg. Och hon bor i ett torp från 1890-talet. Och det sägs att hon är nästan självförsörjande. Så det ska bli jättespännande att se hur hon har ordnat till med det. Kom med! Hallå, är någon hemma? Hallå! Hej, hej Torun! Välkommen! Tack! Hej! Hej! Vad fint du har det här. Ja, nu kommer ju det gula och det fina. Jag gillar ju gult är inte fult. Nej. Inte i min trädgård i alla fall. Så att nu är det höstfärgerna som gäller. Nu är det jättefint. Ja, man märker att du har ju de här gröna fingrarna. Jo, men det är ju både mitt arbete och min hobby. Så att det är det absolut. Det hoppas jag att det syns. Ja, det gör det verkligen. Och sen så ska du vara lite självförsörjande också. Jajamensan, jag har ju ett stort trädgårdsland här borta så vi försöker i alla fall sommarhalvåret att vara självförsörjande på grönsaker. Och så lite höns så vi får ägg och lite fruktträd. Så vi kan gå och titta på grönsakslandet om du vill. Ja, det var kul att se om man kan få lite tips och idéer. Ja, det är Oj, absolut. Nu hoppar jag över tröskeln. Jag vill bli en local för att jag vill kunna ge tillbaka det som jag har fått när jag är ute och reser. Minnena när jag har träffat någon som bor på en plats som jag har rest till. Folk från andra kulturer och andra länder ska kunna komma hit, även från Sverige givetvis, men komma hit och se hur vi bor här på västkusten i ett torp i skogen. Nej, jag vill kunna ge tillbaka det som jag får när jag är ute och reser och uppskattar så himla mycket. Sensommaren och fram nu till frosten kommer, då är vi självförsörjande på grönsaker och potatis. Nu har jag ju skördat vitlök och lök. Här har du ju purjolök och så har du stjälkselleri och blomkål, rödbetor, mangold i mängder. För det första så vet jag ju hur de är odlade. Det är inga gifter eller någonting. Och sen så är det där med säsong som jag tycker är så viktigt. Att vi har glömt det där. Vi äter jordgubbar i november. Jag vill inte ha det så. Nu vill jag frossa i mangold och purjolök och bönor. Och att man lever med årstiderna lite mer. Jag tror vi har glömt bort det där lite. Vad hittar man på med dig om det kommer en besök här? Här får man komma och vara en dag på landet. Vi bor i ett fantastiskt kulturlandskap. Vi kanske tar en promenad ner i landskapet och ner till Storån här nere. Och sen så sitter vi här och förhoppningsvis är det fint väder så vi kan ta en fika här ute på verandan. Det har regnat så mycket så det är ganska mäktigt. Ja. Nej, Vimse, du får bada här borta. Kom. Alla är välkomna hit såklart. Ung som gammal, det är absolut. Men jag tänker, om du skulle skicka iväg ett vykort som skulle symbolisera Sverige så är det ett kort på det här som du skulle skicka. För till exempel amerikaner skulle det här vara toppen. Det här är ju det gamla Sverige på något sätt som de kommer tillbaka till då, som många letar efter. Så, knäckebröd och kanelbullar. Nu har han redan lagt sig till ro. Vad är dina andra intressen då? Det är ju djur och natur, givetvis. Sen är det musik, jättemycket musik. När min familj reser så reser vi mycket för mat och mycket för musik. Så att vi har gjort musikresor i USA och i Frankrike. Vi älskar att åka till Skottland.
Skottland för jag har en man med ett brinnande whiskyintresse och där kan man ju få både natur och whisky och nu för tiden en hel del öl också och trevliga människor och möta lokala människor som är väldigt trevliga. Det är ett intresse i sig. Vilka språk känner du bekväm med att prata? Ja, det är ju svenska såklart, men även engelska är ju inga problem. Sen kan jag väldigt lite franska och extremt lite tyska, men så att det är ju svårt att konversera. Men engelska, everybody's welcome that speaks English. Tack så mycket för idag, det har varit helt underbart att vara här. Tack för att du kom, det var jättekul att du kom så vi fick presentera vårt Hultets trädgård här med torpet och allting. Så att jag hoppas att det kan locka någon att få komma hit och hänga en dag med oss. Det är jag säker på. Ja. Du får det så bra. Detsamma, hej! Hej då! Hej! Ska ni komma? Kom! Vilken fantastisk höstdag jag har haft tillsammans med Torun. Jag har gått på promenad med hennes hundar. Jag har sett hennes fantastiska trädgård. Lärt mig jättemycket om självförsörjning. Vilka saker jag själv ska kunna odla. Jag tycker att du ska hälsa på Torun på Meet the Locals. Hej då!